3120 eller 3119. Följande kurvor har två extrempunkter. Bestäm deras koordinater och avgör om de är maximi- eller minimipunkter. Vi ska titta. Så har vi 27. Y är lika med 27. X subtraher med x upphöjt till 3. Så har vi y prim där. Så har vi 27. Subtraher med 3x upphöjt till 2. Så har vi 3x upphöjt till 2. Subtraher med negativ 3x upphöjt till 2. Plus 27. Kan jag säga redan direkt då. Nej, vi skriver sånt där. Ni blir förvirrad bara. Men det var exakt lika som jag har skrivit. 27. Så 3 med 3x upphöjt till 2 är lika med 0. Så att vi får extrempunkterna plus 3x upphöjt till 2 till båda led. Så har vi 27 är lika med 3x upphöjt till 2. Det blir därmed 27. Ah! Fy! Nika grejan. Det blir därmed 3 ska det vara. Förlåt. Så har vi 9 är lika med x upphöjt till 2. Den här blir 1. Tar vi rutan ur. Så har vi x är lika med positiv negativ 3. Jag hoppas att ni ser det. Jag tror där kanske för nära kanten där. Men vi har x, vi har f prim x och sen f av x i vår tabell. Vi ska göra det ändå trots att de har inte sagt att vi ska göra. Därför är det lättare att se. Vi har 3, negativ 3 och 3. Och vi har 0 här. Vi har 0. Okej. Okay. Vi ska titta på tecken. Så om vi har x är lika med negativ 5. Då tar vi den här. Så har vi y prim av negativ 5. Så har vi 27. Subtrahera med 3. Multiplicera med negativ 5 i kvadrat. Så har vi 27 minus stort tal, så det måste vara negativt där. Mindre än 0. Ni får lösa om ni vill. X är lika med 0 till exempel, så har vi y prim av 0. Därför det mellan negativ 3 och 3, det är 0, vill jag det. Så har jag 27 minus 3, multiplicerar 0 och upphöjt till 2. Så det måste vara större än 0. Då är det plus där. X är lika med 5 igen då. Så y prim 5. Så har vi 27. Så 3 med 3 upphöjt till 1 och multiplicerar med 5 upphöjt till 2. Och det här är ett stort tal fortfarande så det blir 0. Mindre än 0. Så det är negativt. Så den här blir så. Och så. Och sen så. Så har vi. Om vi ska titta på f av negativ 3. Så har vi 27 multiplicerar med negativ 3. Så tar vi negativ 3 upphöjt till 3. Så den här är negativ 81. Så adderar med 27. Vad blir det? Jag tar min räknare. Negativ 81 adderar med 27. Så är det negativ 54. Därför negativ 3 upphöjt till 3 är negativ 27. Och sen negativ är positiv. Så har jag negativ 54 här. Och den andra f av 3. Så har vi 27 multiplicerar med 3. Så tar jag här med 3 upphöjt till 3. Så har jag 81 minus 27. Och antar jag det är 54 naturligtvis. 54 där. Så vad heter det då? Vad skulle det? Så den här, vår minimipunkt nu då. Punkt. Är negativ 3 och negativ 54. Och vår maximipunkt är
3 och negativ, och 54. Jag skulle visa graf på den här. Här är min funktion, draw där. Så har jag där nu då. Så om ni ser gissel där, och där vill ni ta max då. Så har vi 3 och 54. Och gissel igen, tar vi minimi. Så har ni negativ 3 och negativ 54. Så vi har gjort detta. Okay. Jag har bestämt att göra B också i samma video. Så det blir lång video för er. Ska vi titta på B. Och vi gör exakt samma. Så har vi 2. Y är lika med 2x upphöjt till 3. Minus 3x upphöjt till 2. Så y prim på den har vi 6x upphöjt till 2. Så det är med 6x. Då har vi 6x upphöjt till 2. Subtraherar med 6x är lika med 0. Om vi faktoriserar. Vi har gemensam faktor. Vi har 6x här. Och vi har x där. Och vi har 6x där och negativ 1 där. Så har vi 6x. Då har vi x minus 1 är lika med 0. Då har vi x sub 1 som vi brukar göra. Det är 0. Så x minus 1 är lika med 0. Så har vi x sub 2 är lika med 1. Då har vi vår nu då. F prim x. Och sen f av x. Här är tabellen. Så har vi en 0 och 0 och 1 där. Och det här är 0. Det här är 0. Så ska vi se om vilken av dem är maximi och minimi. Okej. Okay? Då har vi, ska titta på y prim av minus 1 kanske. Så vi ska använda den här. Så är 6 multiplicerar med negativ 1 upphöjt till 2. Så det är med 6 multiplicerar med negativ 1. Så har vi, den här är större än 0. Jag behöver inte räkna. Så det här är positiv. Så har vi y. Till exempel emellan där, 0,5 kanske, 0,5, det är bara den som vi kan göra. Ja, det är jättemånga, men enklaste kanske. Ja, kanske inte. Ja, det får vi. 6 multiplicerar med 0,5 och på till 2 så tar jag med 6 multiplicerar med 0,5. Så har vi. Den är 6 multiplicerar med 0,25. Så det är med en halv, det är 3. Och ser ni att den här är mycket mindre än 3. Därför en fjärdedel av 6 är 2. Så det måste vara mindre än 0. Så det här är minus. Okej. Okay. Och sen har vi y prim där. Y prim av, vad blir det? 2 kan vi ta. Närmare 6 multiplicerar med 2 upphöjt till 2. Subtraherar med 6 multiplicerar med 2. Och det här är positivt nu direkt. Det är större än 0. Plus där. Därför det har vi 4 gånger 6 redan. Så det är positivt. Det skulle se ut så här. Så. Så. Och så. Då är det här. Maximi. Den här är maximi. Där är minimi. Så om vi tar y av 0. Vi ska använda den y nu då. Så har vi 0. Det är också 0. Så y av 1. Alltså vi pratar om då 0 och 1 där. När x är 0. Då har vi 0. Enligt där. 2. Om ni vill se den så skriver jag så här. Har vi 2 multiplicerar med 0 upphöjt till 3. Så tar jag med 3 multiplicerar med 0 upphöjt till 2. Och det är 0 allihopa där. Och den andra 2 upphöjt till 1 upphöjt, 2 multiplicerar med 1 upphöjt till 3. Så tar jag med 3 multiplicerar med 1 upphöjt till 2. Så har vi en lika med negativ 1. Hoppas jag att ni ser det. Det här är 2. Det här är negativ 3. Så blir det negativ 1. Så negativ 1 där. Så har vi nu maximipunkt. Så har vi 0 och 0 och minimipunkt
Då har vi 1 och negativ 1. Ska visa grafen också. Så är det draw. Ser ut sådär. Ska vi titta på gesol. Maximi. Så har vi 0 och 0. Och sen minimi. Gesol. Minimi. Då har vi 1 och negativ 1. Det syns inte riktigt där kanske. När man gör kanske så här zoom auto. Så att vi ser verkligen. Ja, det syns inte riktigt också. Men den säger så. Att det ska vara lite där i alla fall. Och sen går ner lite och sen går upp igen. Okej. Okay.